Hej! Jag ringer Fara. Nedi Möser heter jag. Jag har lite frågor beträffande Centerpartiet. Ni har ju använt, du i valrörelsen använde din mantra att det är allvarligt. Och då vill jag mena på att det har ju varit allvar länge. Det har varit allvar även när ni satt i regeringen. Och under de här 4 åren har det ju varit besynningen ännu mer allvar. Och då har ni valt att sitta på läktaren under den här tiden, tycker jag. Okej, men jag har slutit över 25 överenskommelser med regeringen i olika politikområden. Jo, men ni har ju haft ett mål att avsätta Stefan Löfven. Och det har ni kunnat göra tack vare, med hjälp av Sverigedemokraterna. Det har vi inte gjort för att vi inte vill samarbeta med Sverigedemokraterna. Men idag är det ju runt 25-30% kanske av svenska befolkningen. 20, det kommer... mellan 17 och 20. Ja, men jag tippar mera på 25, men låt oss säga det. Ja. Är inte det lite omdomslöst att klassa 20-25% av svenska befolkningen för nazister, rasister och så vidare? Det gör vi inte. Nej, det gör vi inte. För jag är inte etnisk svensk, men jag sympatiserar med Sverigedemokraterna. Jag gör det av den anledningen för att jag tycker att integration görs bäst genom att kalla en spade för spade. Ja, men de har ju ingen integrationspolitik, så då blir det lite svårt. De säger ju själva att de inte har det. Men på vilket sätt har de inte det, tycker du? Nej, det är inte jag. Det är ju Jimmy själv som säger att de inte har det. För de behöver inte det. Nej, men jag tycker att de har det. För att de vet sig tydligt att... Fast partiledaren säger att de inte har någon. Nej, det tycker jag inte. Att det håller på den debatten som han och jag hade förra veckan. Som handlade just om detta, där han inledde med att säga att de inte har någon. Nej, men integration görs ju bäst av att berätta när man tar in människor i Sverige att så här har vi i det här landet. Ja, då borde du rösta på Centerpartiet. Det är det vi tycker vill. Du det? Ja, vi har obligatorisk samhällsundervisning, praktik och språk från dag ett. Det har inte de. Tack så mycket. Vi går tillbaka till valstugan. Vi kan ta framför valstugan. Ja. Ursäkta, får man ställa frågor? Ja, det får du göra. Får jag ställa 2 frågor? Ja, då är det så här. Ta det här med 9000 afghaner, de hade inte beslut utav migrationsverket. Det fick ju avslag. Ska vi följa lagen i Sverige? De har inte fått avslag igen, en del har väntat till Europa. Jo, men det gäller ju i så fall alla som har fått avslag på sin rättsprövning. De har ju fått sin chansprövning, annars skulle de inte fått det. Nej, de har inte fått svaren. Efter 3 år så finns det väldigt många. Men av de 9000 hade fått svar. Nej, men av de 9000 hade fått svar. Ja, inte alla. Alla har inte fått svar. Nej, men då ska de få sin chans prövad i rättssamhälle som vi lever i. Så att det ska vara det. Men jag menar på att integration. Jag säger så här, integration handlar också om att vilja bli integrerad. Om jag öser miljarder över dig. Att du ska bli integrerad. Om inte du väljer att bli integrerad, då spelar det ingen hur många miljarder jag strör. Så att integration handlar om också vilja bli integrerad. Och det finns så många som vill bli integrerade. Min dotter var tillsammans med kille från en annan kille som han vill inget heller. Det är bra, jättebra. Det är jättebra. Det är jättebra. Som du ser, jag är inte helst. Jag är inte etnisk svensk. Men jag tycker att vad vi har gjort i Sverige senaste åren, då har vi experimenterat sönder systemet idag. Så det har inte gagnat någon. Idag växer parallellsamhällen i Sverige. Det är inte bra, det är inte gynnsamt. Men jag menar att det är väldigt... I Centerpartiet har infiltrerats av islamister som vill ha sharia domstolar.
Men hur vill du kasta skattepengar? Alltså de afghanska män, ungdomar som du pratar om, de har stannat i tre år. De har stannat. Ja, vänta. Jag har hört dig. Men de har väntat ju nu i tre år. Och skattepengar har gått åt dem med HVB hem och allt annat. Nu är de nästan integrerade i samhället. Så du menar att man ska skicka ut de här personerna bara för att de hade haft otur med behandlingstiden för deras ärende. Kasta ut alla dessa skattepengar som vi har satsat på när de väl är nära arbetsmarknaden. Är det rimligt för... I domstolen, det ska prövas i... Ja, men det är ändå... När Migrationsverket beslutar nu. Vad ska prövas? Deras rätt. Ja. Ja, alltså, de hade ju fått avslag. Ja. Så att det ska vara... Jag menar, ingen ska stå över lag. Det är ju självklart, ingen ska stå över lag. Men vad? Du säger sharia lagar. Vart står det någonstans? Att det finns i domstolen, svenska domstolar, sharia lagar. Nej, men det fanns, vi har lagbok, eller hur? Det blev ju ett fall med paret i Adlib. Det vet du kanske också väl. Ja, paret i Adlib. Då kan det är ju naturligt att folk som kommer från utlandet hade sina avtal i hemmet i Syrien. De har kommit överens. Avtal gäller också i Sverige. Så det handlade om avtal, du menar, här med Adlib-paren. Nej, att de står över svensk lag. Du säger att domstolen som avgör, men sen du säger att de stod över lagen. Jag får inte ihop det egentligen. Nej, men du är inte insatt. Va?